Så här är det att ha en lägenhet. Hej! Hej! Hur är läget? Det här är dina vägen. Ja. Fräscht de var. Jag vet. Hur känns det då? Jag vet inte, det känns lite ensamt. Ensamt? Jag är lite ensamt. Hur många dagar är det nu du har haft den? En. En dag. Jag hoppar i 2 timmar. Snart. Egentligen är det 1,5. Kan inte du försöka hitta ett asfalt med mig? Ja, jag vet. Tack så mycket. Har du öppnat på senaste? Nej, inte speciellt. Jobbat. Och för fan. Nu har jag senaste. Ska vi ju inte testa den här 26 runden? Jag vet inte, jag måste kolla min anteckningsbok. Nej, din anteckningsbok. Asså? Ja, men det ska gå. Den 26. Ja, men då skriver jag det här. Men ska du ta någon inteckning? Nej, jag har inga vänner. Ja, okej. Okay. Vänta lite nu, det är någonting som inte stämmer här. Vem är du? Jag är... Hallå? Jag bor här. Bakom soffan? Ja. Ja, men då är du... Ja, men då är ju att jag har flyttat in hos dig. Va? Är det en blomma för dig eller? Ja, det får man väl säga då. Om du har flyttat in här så är det ju du som ska ha den här. Ja, men tack så mycket. Men vadå? Hej, Louise. Karo? Vad? Karo. Som när fan går på torra land. Det låter ganska bra, men om du har en annan idé, om vi ska ta det aldrig. Aldrig? Ja, men det låter bra, då stryker jag det här. Ja. Träffa aldrig Carolina, får du? Ja. Okej, okay, på fritiden. Ja, så skriver jag också det här. Det är bra. Skitbra, då säger du det. Träffa aldrig. Ja, jag är det. Och det kan du med göra. Jag tycker du är lite... Jag ska träffa aldrig Carolina den 26, så du kan gå hem nu.